God dagens och varmt välkomna till dagens challenge. Vad är det då? Citron challenge. Vi har sett både Let's Feast, Farsan Baloo, Matkoma, Leka med citroner. Jag tror även Johnny på Svenska utmaningar har gjort något. Vill ju inte vara den som sämst på det här, så jag tänkte 10 citroner. Ja, jag tänkte försöka mig på det här på mindre än en minut. Så att därför så tänkte jag ju faktiskt pressa dem. Så vi får se hur mycket det kan ta bli. Så vi sätter väl igång här då. Det här lär ju ta ett litet tag då, men det här är ju perfekt så här i början av året för de som känner att de vill starta lite friskt och nytt då. Kanske varit som sagt lite mycket på nyår. Stycken är ett gäng alltså. Det här är ju då Biltimmans värsta citronpressen. De andra som man oftast har sett att göra den här challenge, det brukar vara att bestå av 5 stycken citroner. Så 10 börjar jag känna, det kanske blir lite väl mycket. Jag tänkte vi häller upp ett här så får vi se vart vi ligger till. Ta bort dem där så länge. En deciliter. 2. 3. Då borde det bli cirka 6 deciliter då. Så att det är väl bara att fortsätta. Men satan vad mycket C-vitamin jag kommer få i mig då. Det här var ju rätt jobbigt. Jag har ju alltid en citronshot varje morgon då, men då är det ju en halv citron då. Bara det är ju surt tycker jag. Har du Simpa, vad gör du denna lördag då? Jag står och försöker pressa citroner. Nu börjar jag bli lite så här osäker på om jag ens kommer klara det här faktiskt. Får vi se då vad det blir det här i slutändan då. 4. 5. Ja, har vi passerat 6. Jag trodde ju inte det skulle bli så här jävla mycket då, men sen börjar jag bli lite osäker. Oj, oj, oj. Är det så att ni har någon som ni tycker borde prova den här utmaningen? Ni kan väl dra en kommentar och tagga personen. Eller länka det här klippet. Så där, så fort jag sätter dessa mot läpparna så tänkte jag sätta igång en tidtagare. Önskar mig lycka till. Skål! Fy fan, vad surt det!
Ja. Yeah. Måste ha varit under en minut det där, va? Oh. Wow. Det där var friskt. Oj, oj, oj. Ja, vi får se hur det där känns i magen sen då. Tusen tack för att ni kollade på den här videon. Och glöm inte att gilla, dela och prenumerera. Så kommer det ut massa mer sånt här kul. Tack för mig. Tänkte jag sätta igång en tidtagare. Så fort jag börjar med dem på läpparna här. Så lycka med. Så. Det är skitsvårt. Man blir ju nervös. Tusen tack för att ni kollade på den här videon. Och glöm inte att gilla, dela och prenumerera.